Chegou 3 femton, lösa kohunen f' x är lika med 0 om vi skriver här. F av x är lika med x upphöjt till 3 är därmed 3x upphöjt till 2, så tar även 9x. Så f' av x, men f' x är lika med 3x upphöjt till 2 är därmed 3 multiplicerar med 2x, så tar det med 9. Så har vi 3x upphöjt till 2, där med 6x, så tar det med 9. Vi skulle göra det med 3x upphöjt till 2, där med 6x, så tar det med 9, är lika med 0. F' av 0 skulle vi jobba med. Nej, inte f' av 0. Förlåt. F'x är lika med 0, ska det vara. Den ska vi göra. Hur gör vi då? Jo, det är en andra grads funktion, ekvation, så det betyder att vi kan använda PQ-formen. Dividerar vi båda led med 3 så får vi x upphöjt till 2 och därmed 2x, så tar jag med 3 är lika med 0. Faktorisering säger till mig nu att jag har negativ 3 och adderar med 1. Så, nej, tvärtom. Det måste vara positiv 3 och negativ 1. Därför positiv 3, så tar jag med 1 blir det positiv 2. Så jag förväntar mig att min x 1 är lika med negativ 3, sen x upp 2 är lika med 1. Vi får se om vi får det. Så har vi PQ-formeln. X är lika med negativ 2 dividerat med 2 plus minus roten ur. Då har jag 2 dividerat med 2 i kvadrat, så tar det här med negativ 3. Då så, det här är negativ 1 plus minus roten ur. Den här blir 1 dividerat med 3. Så här är negativ 1 plus minus 4, roten ur av den är 2. Så att x av 1 är lika med negativ 1 plus 2. Är lika med 1. Jag har sagt x2, x av 2 där. X av 2, det är negativ 1, så tar jag med 2, negativ 3. Och vi fick i alla fall samma svar. Det spelar ingen roll beteckningen egentligen. Det är ingen betydelse.